Ronja! Var är du? Jag tar bollen. Vad är det? Ronja, kom! Kom! Här är bollen. Kan ni kolla? Ska vi se... Där ute! Ta den då, Ronja! Kastade jag bort den nu? Ronja, där! Där! Där är bollen! Kör! Där ja, ta den Ronja! Bra Ronja! Bra! Heja, heja! Bra tjejen! Hej igen! Är det kul att bada? Är det kul att bada? Hallå!